Ja, Anja, en match mot Sverige. Hur speciellt kommer det här bli? Ja, väldigt speciellt tycker jag och ser fram emot som hela laget. Och vi är jättetaggade. Vad tycker du om det svenska laget av det du har sett hittills? Ja, de får svara väldigt mycket, men de har också mycket självförtroende. Och det kommer inte bli en lätt match, alltså, absolut inte. De kommer få svara hur mycket de kan och med allt vad de har. Sverige har inte vunnit mot Tyskland i en mästerskapsmatch på, sedan 1995. Vad betyder det inför matchen? Ja, alltså, jag tror såklart det kan vara en metallfördel för oss, alltså, absolut. Men varje match börjar ju från nu, eller vad man säger. Så det räknas inte imorgon. Har du haft någon kontakt med svenska spelare? Du känner en hel del sedan din tid i Sverige? Ja, jag har träffat såklart några spelare och vi pratar lite, men inte mycket om matchen. Det brukar vi inte göra. Vem är favoriter? Jag tror det är Tyskland, ja.